Hej Martina och Hans, idag är vi tillbaka med en ny video och idag ska vi prata om ett otroligt viktigt ämne under vår andliga uppstigning och i livet i sin helhet, nämligen självkärlek. Det här är ett otroligt viktigt, väldigt spännande ämne, så missa inte detta. Och för dig som är ny på kanalen så blir vi jätteglada om du prenumererar och trycker på gilla-knappen så att vi kan nå ut till fler personer med det vi gör. Vi ses snart. Så idag ska vi prata om självkärlek och vi kommer också gå in lite grann mer på slutet kring hur vi kan jobba med självkärlek i oss själva. Det är ju så att vi har fått en hel del förfrågningar just kring det här ämnet, att göra en video kring självkärlek. Och det är också någonting som vi har pratat om ganska mycket i våra Ja. videos, att det är så viktigt att jobba med självkärlek. Och då är det viktigt att kanske veta hur man kan jobba med självkärlek, så vi ska fördjupa oss lite grann i det här ämnet idag. Och vi vill också säga, vi får ju en hel del frågor om våra tjänster och sådär, och det händer ju lite grejer. Och vi ska säga det att från och med nu så gör vi en video på svenska i veckan och en video på engelska i veckan. Så vi har fått lite frågor kring detta, så bara för att klargöra det lite grann, vi kommer fortsätta göra svenska videos en gång i veckan och sen gör vi en video i veckan på engelska. Och det är helt enkelt för att vi vill nå ut till lite fler personer. Sverige är ett ganska litet land, så vi behöver nå ut till lite fler personer helt enkelt. Och sen så vill vi också passa på att säga det lite sådär att vi erbjuder lite olika typer av tjänster för dig som är på din andliga resa, din tvillingsjälsresa, för dig som är stjärnfrö, gammal själ, högkänslig. Och mycket av våra tjänster går ut på att verkligen hjälpa dig att hitta tillbaka till dig själv, att jobba med healing. Vi har olika healingtjänster och vägledningstjänster, telefonsessioner och lite annat smått och gott. Så bara så att ja, ni som är nya vet vad vi sysslar med helt enkelt. Så det här med självkärlek, som sagt, självkärlek är ju ett otroligt stort och kanske lite komplext ämne, men ändå ett väldigt enkelt och naturligt ämne och någonting som borde vara ganska så självklart i våra liv. Och vad är då självkärlek? Enligt oss så är självkärlek att veta, se och känna sitt eget inre värde. Att vi verkligen vet och känner och ser vårt eget värde i oss själva. Och vi som lever här på jorden, vi är ju gudomliga varelser och vi är en del av källan, det gudomliga. Och när vi känner självkärlek, det som händer då är att vi helt enkelt återkopplar oss själva. Vi återfår kontakten med den här gudomliga delen i oss själva och vi återfår kontakten med källan och det gudomliga. Och på samma sätt när vi har avsaknad av självkärlek så separerar vi oss från oss själva och därmed också från det gudomliga och från källan. Så det gör att när vi inte har självkärlek, när vi lever i frånvaron av självkärlek, så kommer vi helt enkelt att känna oss väldigt långt ifrån oss själva. Vi kommer känna oss väldigt kanske vilsna i livet. Vi kanske upplever mycket tyngd, mycket smärta, mycket dysfunktionella relationer. Därför att vi är inte i kontakt med den här kärleksenergin i oss själva. Och självkärlek har en otroligt hög frekvens, eller en väldigt hög vibration, och det är kanske den mest läkande energin i hela universum, kärleksenergin. Allting är ju skapat i grunden av just den här kärleksenergin, så det är en otroligt högfrekvent och läkande energi som kan hjälpa oss i våran läkningsprocess. Så ja, och en stor del av våran resa här på jorden handlar just om att gå från den här separationen som vi gjort i oss själva och att helt enkelt jobba med självkärlek och att hitta tillbaka till det här i oss själva. Och det här kan ju ofta vara en ganska lång resa, men det går. Det går att ordna, absolut. Absolut. Ja, och vad kan vi säga mer om Ja, självkärlek? men självkärlek, det är ju så att healing är ju kärlek. Så egentligen när vi healar oss själva och hjälper andra människor att heala, så är det ju kärlek vi håller på med. Så att det är det som ger den här kraften. Men självkärlek innebär att älska sig själv oavsett vad som har hänt, vad vi har gjort och vad andra tycker. Så ibland är det så här, det glider på så här, men det här går bra. Jag känner att jag har så mycket kärlek och sen går något emot oss och så känner man, oh, känns inte bra. Då är det faktiskt så att vi inte har den här grundkärleken i oss själva. För att när allting går bra, då blir vi inte utmanade med att förstå att ja, men jag älskar mig själv faktiskt precis som jag är. Så att älska sig själv i medgång är alltid enkelt, men älska sig själv när det
är lite tufft runt omkring oss, det är inte helt enkelt. Så att det är en viktig, viktig del att verkligen titta på när det bär emot. Vad är det för saker inom mig själv som gör att jag inte känner den här självkärleken? Och när vi inte älskar oss själva skapas en lågfrekvent energi som vi är inne på inom oss. Och utifrån den här lågfrekventa energin gör vi olika val och attraherar situationer och personer. Så vi får en lågfrekventa energi, vi älskar oss inte själva. Så vi har kärlek, jag älskar mig själv, och så finns det, jag älskar inte mig själv. Så det finns en väldigt många olika grader däremellan med olika typer av frekvenser. Men den absolut mest frekventa, högfrekventa är jag älskar mig själv precis som jag är, och den andra jag älskar mig inte alls. Och beroende på den här energi vi har inom oss själva så kommer det här attrahera situationer i vår omgivning som har med det här att göra. Vilket gör att ha det här lågfrekventa i dig själv, att du inte älskar dig själv, då kommer du att attrahera saker, situationer och personer som har med den här lågfrekventa energin. Och det är inte en skön känsla, för du vill ju skapa, men tänk om det finns människor omkring dig, tänk om det kommer situationer så att jag kan skapa den här kärleken. Så märker det är ingenting som kommer min väg för att skapa den här kärleken, och det är för att du behöver lösa det här inifrån ut. Du behöver verkligen bygga upp den här kärleken inifrån dig själv på absolut bästa sätt. Och självkärlek skapas till stor del i uppväxten, så det optimala är egentligen att ha en uppväxt. Och om ni är föräldrar där ute, eller man är ju barn också, varit med om det här, men är man föräldrar, att man bara ger sitt barn det bästa man kan, bara så mycket kärlek som möjligt, att de är underbara precis som de är, oavsett vad de gör, att de är underbara precis som de är. Vad vi har märkt är att nästan ingen har fått det där, och det är ju så att då går vi omkring hela tiden med en obehagskänsla att vi inte känner den här självkärleken, och då försöker man hela tiden gå in i anpassning. Hur ska jag vara mot min förälder för att de ska ge mig den här kärleken? Så känner man att det inte funkar. Oavsett vad jag ger och ger, så har inte de förmågan eller villigheten att ge den här kärleken. Och då blir man fast i det här, att man hela tiden söker kärlek utanför sig själv. Och det gör man ofta resten av livet om man inte rättar till det. Så att från början är det meningen att en förälder eller den person som tar hand om en, båda föräldrar kan det vara också, att bara, vi älskar dig precis som du är, och du får den här grundtryggheten. Och du kanske har sett någon gång någon person som har fått den här grundtryggheten. Vi har pratat om det, vi har sett personer i vår omgivning som har fått det, och det är bara som wow, livet öppnar upp sig på ett helt annorlunda sätt. Men de som inte har fått det där, och föräldrar som har utmaningar när jag själv inte kan ha gett det, då blir det på ett helt annorlunda sätt, för att det är helt, helt annorlunda situation. Jag vet att du känner någon i en omgivning som är en sån person, där det bara händer, för hon har fått den här tryggheten hemifrån, och det smittar av sig, och sen smittar av sig på hennes barn, och så går det här vidare. Så det är väldigt viktigt. I uppväxten behöver vi känna på djupet att alla delar av oss är okej, annars behöver vi döma oss själva. Så att bara veta, och har inte fått uppväxten så gör det redan nu, jag är helt okej som jag är. Vi kan också ha svåra saker med oss från tidigare liv som hänt och som påverkat vår självbild. Så är det så att du varit med om saker i tidigare liv, till exempel föräldrar, situationer där du inte har kunnat älska dig själv från barndom eller något annat som har hänt, då kommer det här påverka, eftersom det vi har varit med om i tidigare liv för med oss in i det här livet som en frekvens, kan vi säga. Och när den här frekvensen då kommer in i det här livet, så har det ingen betydelse att det hänt tusentals år sedan. Det kommer att påverka dig på många olika sätt. Och ju mer känslor du är, ju mer du känner att du har olika saker som påverkar dig, som högkänslig, gammal själ, starsig, tvillingsjäl, ju mer kommer också den här delen påverka. Så allt kommer att påverka mycket mer beroende på din känslighet. För du känner av högfrekvent och lågfrekvent energi mycket, mycket mer. Mm. Ja. Precis. Yes. Så vilken roll har då självkärlek i vår andliga uppstigning? Självkärlek, vi har märkt och vi har tittat mycket på det här i oss själva och också i mötet med andra människor, med klienter, att självkärlek är ofta den största orsaken eller den största blockeringen till varför vi inte kommer vidare i vår läkningsprocess. Så vi kan jobba jättemycket med oss själva, vi kanske går kurser, vi lär oss saker, men sen så tar det stopp, det som att vi inte riktigt kommer vidare i vår läkningsprocess. Och här är bristen på självkärlek en av de största orsakerna eller blockeringarna till varför vi inte kommer vidare. På samma sätt som
självkärlek, när vi uppnår självkärlek eller när vi jobbar med självkärlek, så är det också den största orsaken eller den största lösningen på att verkligen komma vidare och läka och bli hela och mer i balans. Så det här är otroligt viktigt att se det här, att självkärlek är någonting som påverkar allting i vårt liv. Det påverkar alla delar av oss själva, det påverkar vår kropp, våra chakran, vårt liv är det yttre, det påverkar våra relationer. Så självkärlek är en otroligt viktig nyckel, skulle vi säga, på den andliga resan och i vår uppstigning, för att verkligen börja läka på djupet och verkligen också få tillgång till kanske mer av vår intuition, våra healingförmågor, att öppna upp för expansion, nya former av medvetandet, att höja vår vibration. Så det här är en otroligt viktig del just på den här resan. Och största anledningen till varför många av oss har så svårt för det här med självkärlek är just för att vi har blivit lärda att vara på ett visst sätt i samhället. Vi har olika mallar, vi kanske har lärt oss saker i uppväxten, och framförallt det här i samhället också, hur det ser ut, att vi ska vara på ett visst sätt, vi ska bete oss på ett visst sätt, vi ska se ut på ett visst sätt, och allting som går utanför det är på något sätt fel eller lite sämre, och det här gör att många människor dömer sig själva väldigt, väldigt hårt när vi inte passar in i de här mallarna. Och det som är också en stor del av den här andliga uppstigningen är just att släppa många av de här mallarna som vi har lärt oss att vara i, och då kan vi komma i kontakt mycket med den här kanske bristen av självkärlek, eller vi känner att nu ingår jag inte längre liksom i det här, kanske den här gemenskapen, jag har kommit in på min andliga resa och jag börjar känna mig ganska ensam och jag har tappat kanske vänner längs vägen, är jag verkligen okej, är jag verkligen en bra person, eller varför är jag helt ensam? Så då kommer man i kontakt också med mycket av de här kanske tvivlen i sig själv, om man verkligen är okej och om man verkligen är värd att vara älskad, även om man är helt ensam eller även om man kanske har mycket utmaningar i sig själv. Så då är det extra viktigt att vara medveten om det här, att vi kommer stöta på det här i oss själva förr eller senare på vår andliga resa, och att verkligen börja jobba med de här delarna. Så det är väldigt, väldigt viktigt. Och sen kommer vi till det här med relationer då. För det är ju så här att när vi upplever brist på självkärlek i oss själva, så kommer vi attrahera in relationer som visar oss den här bristen på självkärlek. Så om jag har mycket brist på självkärlek, om jag inte älskar mig själv, eller om jag har mycket kritik mot mig själv, jag kanske tycker att jag är fel eller att jag är misslyckad, och det behöver inte bara vara att vi kanske tänker det, utan det är en känsla, det är våran inre självbild eller det är det vi känner om oss själva, då attraherar vi in personer, partners, det kan vara jobbpartners, det kan vara vänner som speglar det här för oss, för att vi ska se det här i oss själva och börja jobba med de här bitarna. Så det här är, det kan vara väldigt tufft många gånger att kanske inse att vi faktiskt är med och också får in personer i vårt liv, men det är ju för vår egen skull, för att vi ska bli medvetna om de här sakerna och börja läka det här i oss själva. För det är så att när vi verkligen älskar oss själva, så kommer vi inte attrahera in en partner eller en vän som verkligen skadar oss, eller som har narcissistiska drag, eller som behandlar oss väldigt illa. Och skulle vi hamna i en sån relation, så kommer vi ta oss därifrån. Och här handlar det verkligen om att inte döma sig själv på något sätt. Och det handlar inte om att det är okej att andra behandlar en illa på något sätt, eller att det är mitt fel att jag har varit i det här. Ingenting sånt, utan bara titta på, vad är det i mig som skapar det här? Vad är det i mig som, vilken del i mig själv gör att jag är med och skapar samma mönster eller situationer om och om igen? Och också viktigt att poängtera det, att vi och förmodligen alla som tittar på det här, alla gamla själar, alla stjärnfrön, alla har garanterat haft minst en eller flera dysfunktionella relationer, antingen i form av kärlekspartners, vänner, chefer, familjemedlemmar, syskon. Så det finns ingen bedömning, utan det här är någonting som alla går igenom. Alla gamla själar kommer gå igenom detta, för att verkligen lära sig att, är det det här jag vill vara i? Är det det här jag vill ha? Eller vad vill jag egentligen ha i mitt liv? Hur värderar jag mig själv? Så det här är en jätteviktig del av den här resan.
Ja. Mm. Ska jag säga det också att självkärlek skulle egentligen vara ett ämne i skolan. Nu har man jättemycket de här teoretiska ämnen man ska uppnå saker i matematik och svenska vad det är. Men man kan ha allt det där. Har man inte självkärlek så kan man aldrig liksom skapa det man ska göra med sitt sanna jag här i livet. Så det är väldigt viktigt att det blir så. Annars jag rycker till här lite bland. Det är flugor runt benen. Så jag bara skakar så att man förstår vad som händer. Men självkärlek påverkar även inom andra områden, exempel ekonomi. Självvärde och pengar hänger ihop. Och det här kan visas genom att plötsligt bli utan pengar. Detta för att vi ska bli medvetna att jobba med vårt självvärde. Så är det så att vissa av er kanske aldrig haft pengar. Och vissa har haft mycket pengar och så försvinner pengar. Och det har mycket med det här självvärdet att göra. Sen är det inte så att alla människor påverkas lika mycket av det här. Det finns människor som kanske inte alls har jobbat på sitt självvärde och har väldigt mycket pengar. Men vi talar om det här. Du som är här, ofta en gammal, känslig själ, kan vara star, syd, tvilling själv, vad den är, som är känslig på det här sättet, då kommer det ha en inverkan på ju högre känslighet, ju mer du inte känner den här självkärleken, ju mer kommer det här påverka. Du kan inte jämföra med andra människor, utan du behöver titta på hur påverkar det här mig på något sätt. För alla människor är på olika sätt på den här skalan av utveckling och människor ska läsa olika lektioner i livet. Och för dig, och kanske för oss, har den här lektionen varit att verkligen det här med självvärde, självkärlek väldigt, väldigt viktigt. Så låt säga att du jobbar med healing och det går ganska bra. Du har en healingverksamhet, det går bra, men efter ett tag försvinner alla dina kunder och det tar stopp. Och det här händer om och om igen. Då är det ofta ett sånt här mönster. För när det går bra, då känner jag att det går bra, det är lugnt. Och sen kommer det bli mindre kunder. Du blir också testad då för det här med kärlek. Nej, men hör du, inga kunder, men är jag bra på det? Älskar jag mig själv ju här? Och så försvinner du bort. Och så gör man det här om och om igen. Och till slut så behöver man hitta ett sätt att man verkligen känner att jag älskar mig själv. Oavsett om jag är kund eller inte. Oavsett om någon annan tycker om mig själv eller inte. Så det är väldigt viktigt att skapa den balansen. Och universum som visar att du behöver titta på detta. Så att universum kommer alltid visa, kommer alltid spegla det här i dig själv. Så känner du bara, nej men det händer inte. Så titta inte bara ut. Och det är självklart att du ska göra saker i praktisk form för att till exempel ha mer kunder. Men också gå inåt i dig själv. Att du verkligen känner, vad är det för någonting i mig själv jag behöver jobba på att få det här på plats. Och det här kan även visa sig på arbetsplatser. Det kan visa sig med syskon. Det kan visa sig med vänner och bekanta. Det kan också visa sig bara i livet. Övrigt. Om du är till exempel på en flygplats och det alltid kommer i bråk med människor eller det kan hända olika saker. Ibland kan det ha att göra med din egen självbild som speglar sig och så har de en självbild som inte är den största balansen och så får man de här konflikterna. Så ju mer du jobbar på din egen inre konflikt och din balans, ju mer kommer det här spegla sig i balans utåt. Sen ibland kan du självklart stöta på människor som irriterar sig på någonting med dig även fast du är väldigt balanserad. Men överlag är det så att man attraherar det här lika möter lika. Och tvillingsjälar och andra starka relationer kommer att visa väldigt tydligt att du inte riktigt älskar dig själv. Så är du en tvillingsjälsrelation eller en annan stark relation och du är inte balans med din självkärlek så kommer tvillingsjälen känna av det. Och kanske inte tänka att nu är den personen inte i sin kärlek utan de kommer bara spegla det och gå in i den här problematiken. Och det kan vara all typ av triggers och det kan hända hur mycket saker som helst. Så det viktigaste av allt i den här relationen att älska dig själv. Så nyckeln är djup transformation för att uppnå självkärlek. Så att verkligen titta på det. Du som är gammal själ och vi utgår från att alla ni som tittar på är gamla själar. Det är ni, för att annars skulle ni inte titta på det här. Gamla själar, starseeds, tvillingsjälar. Ni har det här i att kunna transformera. Så bara känn bara obehag. Jag har inte den här positiva självkärleken i mig. Och så kan du bara transformera om och om igen. Vi ska gå in på det strax och verkligen se vad ni kan ha för verktyg med det här. Men this is it. Det här är nyckeln till i stort sett allt. Precis. Yes. Yes. Vi går vidare. Ja. Och nu har vi kommit till den här sista spännande delen. Nej, men vi tänkte prata lite om det här. Hur kan vi göra då rent praktiskt? Kanske lite övningar och sådär. Och
Vi ska säga att det som vi tar upp nu, det kan tyckas vara ganska simpelt, det är ganska enkla saker, men väldigt kraftfulla övningar, och det är sånt som vi själva har testat och som vi tycker är kraftfullt och som verkligen kan hjälpa till. Och det är ju så här, det finns ju liksom ingen quick fix där som kommer lösa alla problem, men det finns bra övningar att jobba med, och genom att öka också medvetenhet kring det här i sin vardag så kommer det hjälpa dig också att verkligen titta lite mer på det, kanske dagligen, hur det här kommer fram i olika former av mönster och känslor och så vidare. Så första saken som du kan jobba med eller titta på, det är just det här med medvetenhet. Och det här är liksom steg ett inom de flesta områdena när vi jobbar med healing, att bli medveten om hur ser det här ut hos mig. Och just det här med självkärlek är någonting som vi hör ganska ofta. Vi kanske använder det ganska centralmässigt sådär, att ja, det är viktigt att älska sig själv. Mm. Ja, och också kanske många som känner att ja, men jag älskar mig själv. Jag vill älska mig själv. Och precis som Hans var inne lite på, att det är ganska lätt att känna det kanske när saker går bra, och vi kan ju älska oss själva i stort sett sådär till vardags. Men när det gäller just den här djupa självkärleken då, att verkligen älska sig själv, och det här är ingenting som kommer liksom på en gång, utan vi kan behöva jobba med detta, att verkligen älska oss själva på djupet, oavsett om allting omkring dig skulle raseras och försvinna, så har du den här självkärleken inom dig själv. Så titta på, bli medveten, hur ser det här med självkärlek ut hos dig? Och det första du kan titta på är just lite hur det ser ut med dina tankar. Alltså, vad tänker du om dig själv så där till vardags? Tänker du kärleksfulla tankar? Och det handlar inte om att man kanske går och tänker hela dagarna att man är underbar eller fantastisk. Det innebär inte att man kanske har tankar som hela tiden är positiva om sig själv, eller att man tänker jag är underbar, jag är fantastisk. Det kan man göra, det är jättebra, men det måste inte betyda att man har det hela dagarna, men däremot att man har tankar som är sanna för en själv, och att man tänker saker som är konstruktiva för en själv, att man tänker saker som för en framåt, och som lyfter en och som ger en energi och så vidare. Så det är en jätteviktig del att titta på. Mina tankemönster jag har på dagarna, så där, tänker jag saker som lyfter mig och som verkligen stärker mig, eller har jag kanske tankar som är väldigt dränerande, eller att jag fastnar i tankar om att jag inte kan saker eller klarar av saker och så vidare. Så det är lite om tankarna, och också titta på sina handlingar som sagt. Om du kanske är i en relation, hur ser mina handlingar ut? Gör jag saker som resonerar med mitt inre sanna jag eller min själ? Och det här kan ju vara lite svårt att veta ibland, i och med att vi är väldigt formade kanske av samhället i uppväxten. Men börja titta lite på det här. Hur ser det ut? Gör jag handlingar som motsvarar den som jag verkligen vill vara? Om du tänker bara rent rakt upp och ner, om alla mallar och allting försvann, vem är jag bakom det här? Hur vill jag vara som medmänniska här på jorden? Och de här handlingarna som jag just nu motsvarar dem, den här som jag känner att jag verkligen vill vara längst inne just nu. Så det är lite det här att helt enkelt ställa frågor till sig själv och skapa en medvetenhet kring hur man hanterar de här sakerna. Och nästa del handlar om, det här är otroligt kraftfullt, och det är chakraarbete, och främst kopplat med hjärtchakrat, i och med att hjärtchakrat står mycket för kärlek i alla dess former, självkärlek och även kärlek till andra och till livet och så vidare. Så mycket arbete med våra chakran. Det är så här att våra chakran är ju energicenter i våran kropp, och våra chakran är otroligt mottagliga för sånt som händer runt omkring oss, exempelvis att vi kanske är med om någonting stressande, eller om någon säger någonting om oss. Om någon i det yttre kanske säger till oss att du är värdelös eller du är en dålig människa, så snappar vi upp det här kanske som en sanning i vårt hjärta, vi tar in det här. Så våra chakran är väldigt mottagliga för sånt som sker i det yttre, men våra chakran är lika mottagliga för det som vi tänker och säger om oss själva. Därför att ett chakra kan inte skilja på om det är någonting som kommer inifrån eller utifrån på det sättet, utan om du tänker hela tiden om dig själv att jag kan inte, jag vet inte, jag är misslyckad, jag är dålig, så kommer dina chakran att fånga upp det här som en sanning, och då blir det som en inre sanning i ditt hjärta.
Så här kan du jobba jättemycket med att verkligen vara medveten om vad du säger om dig själv, vad du tänker om dig själv, hur du uttrycker dig om dig själv. Både när du kanske är i din ensamhet men också med andra människor. Därför att allting som du säger och tänker om dig själv lagras och fångas upp av dina chakran och det blir mer och mer av din sanning och det blir mer och mer av din allmänna energi som du har inom dig. Så det är otroligt viktigt. Och sen också, och hjärtchakrat är ett jättebra chakra som sagt, och det kan ju vara att ta en liten stund om dagen också där du sitter och verkligen uttrycker kärleksfulla saker om dig själv. Och kanske inte bara så här, ja jag älskar mig själv, helt fantastiskt, det är jättebra, säg det som du vill säga. Det kan vara sådana saker, men det kan också vara så här, jag klarar av att göra precis det jag vill i livet, jag är stark, jag är kraftfull, jag tar mig dit jag ska, jag har mycket energi. Att du bara liksom öser på med den här energin i hjärtat, så kommer det hjälpa till att öppna upp för den här kärleksenergin. Och sen också att du, en annan sak som du kan göra är att ta en liten stund varje dag, kanske varje kväll. Du behöver inte göra allt det här varje dag, men du kan ju välja lite om det är någonting som du känner att du vill jobba med. Att du tar en liten stund på kvällen och reflektera lite över hur dagen har varit. Om det är någonting som du kanske har gjort som inte har känts helt bra i hjärtat. Hur kunde jag gjort det där istället? Den här situationen med den här personen blev inte så bra. Jag kände att jag kanske faktiskt sänkte ner mig själv ganska mycket. Och sen titta på hur du kan förändra det här i praktiken, så att du börjar förändra de här sakerna i praktiken, att du börjar bryta mönster som inte är kärleksfulla gentemot dig själv och ersätta dem med mönster som är mer kärleksfulla. Det kan vara ganska knepigt, men det gäller att börja skapa en medvetenhet om det här i sin vardag och att börja göra mer handlingar som är kärleksfulla och där vi uttrycker oss själva på ett sätt som resonerar med vårt inre helt enkelt. Jag ska säga en sista sak om det, sen ska vi se om du har någonting att tillägga. Jag ska säga det också bara att ofta så kanske vi har en idé om att det bara handlar om att vi tänker vissa saker. Vi tänker kanske kärleksfullt och sen gör vi en handling mot oss själva som visar motsatsen. Så det är så viktigt att titta på just våra handlingar, för våra handlingar visar väldigt mycket hur vi agerar, alltså hur vi behandlar oss själva och också vad vi tänker och känner om oss själva. Ja, jag ska bara säga det att precis här innan när vi var, så vi är ute i naturområdet och det är folk som håller på med hundar, de är jättefina, men då hade någon en fråga, kan jag prata med just nu? Och då viftade jag lite med handen, så skulle ni se min så här, jag verkar lite konstigt, så var att jag viftade bort, för vi ville göra den här videon just nu, inte hålla på och prata med henne om någonting annat. Säkert något annat intressant och viktigt, men det var med det. Nej, men det är det här med självkärlek, det är ju jättestort, och jag ska säga att för mig har det varit en röd tråd genom hela livet att inte känna den här kärleken. Jag har haft mycket yttre framgång och motgång. Framgång, motgång, framgång, motgång. Och så länge jag inte har den här optimala självkärleken så får man inte den här balansen i den här yttre resultaten. Så vi har jobbat jättemycket på det här. Som sagt, som Martina sa, det är lätt att ha självkärlek. Ja, det är inte så viktigt. Det finns så mycket annat viktigt i livet. Det här kanske är den viktigaste punkten. Det är många som har hört av sig till oss angående det här. Så självkärlek, that is it. Och det är universums energi, handlar bara om kärlek. Och har vi inte den kärleken i oss själva så kommer vi inte hela oss själva. Mm. Vi kommer inte heller ha samma tillgång till att hjälpa andra människor. Så det här är väldigt, väldigt, väldigt viktigt. Så att, fantastiskt ämne. Det har varit väldigt fint att föra fram det här tillsammans med dig, Martina. Tack. Vi har ju lite relationstema och kärlek, yes, den här veckan. Så ja, vi har dels till samsealing på torsdag nu, där vi kommer ge healing specifikt faktiskt för tvillingsjälar eller andra själsliga relationer. Så är det en tvillingsjälsrelation eller en annan stark relation eller vill ha healing och hjälp på den här resan, så var jättegärna med på torsdag. Det kommer finnas information nere i kommentarsfältet. Mm. Och vi har också ett veckans erbjudande, skriftlig vägledning som är fokus just på det här också med kärlek och relationer. Och där vi djupdyker lite i det här ämnet, just vad som kan finnas för blockeringar eller vad som hindrar oss från att kanske ha balans i en viss relation eller i relationer överhuvudtaget eller i relationer med oss själva. Mm. Så det kommer stå information om det.
Och nämn gärna saker i kommentarsfältet. Nämn saker du tycker är viktigt. Ju mer du nämner det, ju mer ämnen kan vi ta upp, ju mer kan vi skapa nå ut till mer människor. Så det här blir väldigt, väldigt kraftfullt. Det var så mycket flugor. Ja, det har varit så mycket flugor. Men det är bara att hålla sig lugn och göra det. Det har varit fantastiskt att göra det här. Ni är helt fantastiska. Mm. Och vi har stött på så många fina människor sista tiden som har kommit fram på stan och som känner igen oss och sådär. Och det är så otroligt fint och vi uppskattar det jättemycket. Och vi uppskattar allting och alla fina mejl och är det så att ni har frågor eller har önskemål också om ämne så bara skriv här eller skicka ett mejl så vi försöker ta med allting men det kanske tar lite tid men det kommer. Och stötta oss gärna med vår engelska utveckling på kanalen. Vi gör det även för er, vi gör det för helhet så att verkligen, verkligen, ni kan titta på det också och vara jättetacksamma. Mm. Jag älskar dig Martina, I love to do this with you. Thank you. Mm. I love you and vi önskar er en helt fantastisk dag. Vi ses snart. Hej då! Hej då!